På Blasieholmen i Stockholm byggdes 1597 till 1599 tre örlogsskepp, Vasa, Leoparden och Ungerryttaren. Detta var under Karl IX:s regering då Sverige låg i krig med stora delar av Europa, men inte med Danmark. Om det säger kungen i ett brev: undvik danska vatten eftersom vi tillfälligt håller fred med dansken. Riksvasas öde beseglades 1623 av en explosion i akterskeppet då fartyget hade till uppgift att hindra den anstormande polska flottan vid vindströmmar. Välvise, välaktade, välbetrodde herr sekreterare Nils Nilsson. Jag, fattig och gamle tjänare och skeppskapten, låter eders härlighet och välaktighet tjänst vänligen förnimma att ut i sistlidna sommar 1627 tog jag mig före utan någon befallning till att befara om den koppar som på Vasan för några år sedan blev uppbränd. Detta är ett utdrag ur ett brev som skrevs av kapten Nils Engelsman, som var befälhavare på Riksvasa då fartyget förliste år 1623 och som 1627 försökte bärga kanonerna. Regalskeppet Vasa förliste ju under sin jungfrufärd 1628 och återfanns av Anders Fransén 1956. I samband med bärgningen väcktes stort intresse över hela världen för de stockholmska sjölederna, där det bräckta vattnet konserverar förlista fartyg och där skeppsmask inte förekommer. Vasa bärgades under stor vetenskaplig uppslutning och är idag en världsattraktion. Två unga grodmän, Sven och Erik Nalin, som följt Anders Franséns letande efter regalskeppet Vasa, fick genom Fransén uppgifter om ett äldre skepp med samma namn och om dess ungefärliga position. Bröderna Nalin tog kontakt med Riksarkivet, där man i Karl IX:s privata korrespondens hittade de första uppgifterna om Riksvasa. Den ungefärliga positionen hittade man i sjökortet strax utanför Stavsnäs i Stockholms skärgård. Riksvasa borde ligga på ett djup av cirka 30 meter in i en vik, Hovnorsviken, där den muntliga traditionen fortfarande berättade om det mystiska brännskeppet. Uppgiften visade sig vara riktig när Sven och Erik Nalin stegade upp den exakta positionen på isen. Det var en vinterdag 1963 som bröderna gjorde den första rekognoseringsdykningen. Fartyget låg på ett djup av 24 meter med fören riktad mot land och aktern 4 meter ner i dyn. Man fann ett starkt nedbrutet vrak där flera tidigare bärgningsförsök gjorts och rester som antydde att detta kunde vara ett örlogsskepp. En kanonkula som togs upp vid det tillfället gav ytterligare belägg för att bröderna förmodligen funnit Riksvasa. Kulan var en 24-pundare.
Några fragment av en bordläggningsplanka och bottnen från en kruttunna inspirerade bröderna att ta kontakt med Sjöhistoriska museet för att få tillstånd att bärga det gamla vraket. Myndigheterna ställde sig tveksamma till företaget, men eftersom det vid den tidpunkten inte existerade någon lag som skyddade historiska sjöfynd gav de sitt bistånd med reservationen att alla föremål av historiskt värde skulle överlämnas till museet. Dykningarna hade som vanligt följts av Svens foxterrier Lovely, som verkligen har sin egen historia. Hon är världens enda dykande hund och är svartsjuk för att hon inte fått vara med om att göra den historiska upptäckten under vattnet. För några år sedan skrev hon dykarhistoria när hon över hela världen presenterades i televisionens nyhetsprogram tillsammans med sin husse, som tillfrågades varför han lärt hunden dyka. Ja, det ligger till så att jag håller på med dykningar ute i skärgården om somrarna. Och då har jag haft hunden med mig och hon har försökt att följa efter mig i vattnet. Försökt att dyka. Och då tyckte vi att det var idé att konstruera ett aggregat. Och det är just vad vi har gjort med den här andningsapparaten utav fransk modell som vi har här. Hon är inte rädd för utrustningen eller tvekar? Det är hon inte. Hon trivs med den helt enkelt? Hon trivs bra med den. Känner du till om det finns några fler sådana här dykande hundar i världen? De kontakter vi har med utländska grodmän säger oss det att det här lär vara det enda exemplaret i världen som dyker. Ska du kanske ta och plocka på henne de här bitarna för att se hur de beter sig? Ska sitta ner. Och sitt plats. Så. Kom här, kom här. Vad är det här för någonting nu? Det här är den första tätningsringen som vi har runt halsen. Hon är ganska svår att få tät. Så vi måste ha en dubbeltätning här runt halsen. Ja. Det påminner lite grann om de ryska experimenthundarna de får på sig här. Ja, för inte. Och det här är själva dykarmasken. Aggregatet består av en aluminiumklädd väst. På den är en 1 liters lufttub monterad. Slangen som nu fästs är en inandningsslang. Och den här slangen utandningsslang. Vid vissa tillfällen har hunden varit under vattnet på 8 meters djup tillsammans med sin husse upp till 20 minuter. Vi vill gärna tillägga att Lovely alltid med största förtjusning följt husse under vattnet, där han också gärna dyker utan dykarutrustning. Sven hade vid det här tillfället glömt livlinan och måste därför hålla i hunden som annars gärna gör utflykter på egen hand. Under 1964-65 utnyttjade bröderna Nalin vintern till att bärga alla lösa delar i och kring Riksvasa. Allt arbete utfördes under isen och lyftanordningarna bestod av en båt och en kran med en lyftkraft av 3000 kilo. Våren 1966 var man beredd för de stora lyften. En av hamnstyrelsens största lyftkranar låg förankrad vid bärgningsplatsen dit press, radio och tv samlats för att ta del av slutfasen i bärgningen. Hela bärgningen skedde med lätt dykarutrustning.
Här förbereder man det största lyftet. Man hade under en vecka varit sysselsatt med att gräva en kanal i dyn under skrovet. Genom den skulle man nu dra den vajer som fästes vid kranens lyftkrok. För första gången på 340 år dyker här Riksvasas botten upp över vattenytan. Intendent Jonas Berg från Sjöhistoriska museet deltog vid bärgningen där han noga protokollförde de fynd som kom i dagen. Fartyget kunde inte tas upp i sin helhet eftersom det var i dålig kondition. Därför valde man att plocka upp det i så stora segment som möjligt där bottenpartiet utgjorde den största sammanhängande delen. Arbetsstyrkan vid de här lyften var bara 4 man. De båda dykarbröderna var aktiva både på land och under vattnet. Lyftet visade sig vara i tyngsta laget och man var därför tvungen att lätta på den barlast som ännu låg kvar i skrovet. Barlasten bestod av stenar i olika format, från början antagligen sammanlagt cirka 400 ton. Det här är fartygets bottenparti, där dymlingspinnarna, det vill säga dåtidens bultonit, syns tydligt. 5 dagars intensiv dykning föregick det slutliga lyftet av bottensektionen. På pontonkranens däck samlar sig de senaste fynden. En kanonkula, helt förrostad. Bitar av en ankartross. 2 brythjul helt i brons med vars hjälp man hissade seglen. Block från riggen. Bokkärl. Brynsten. 3-fotsgrytor för matlagning. Och mängder av ankare som fastnat i vraket under århundraden. TV-Aktuellts utsände reporter Bo Thorin var på plats redan under ett mindre lyft på förmiddagen och aktualiserade en nyinstiftad lag som trätt i kraft 1967 och som vill förhindra privat exploatering av historiska sjöfynd. Lagen kommer inte att innebära ett förbud mot att plocka upp vrakdelar, utan avsikten är att få en bättre kontroll över fynden. Det finns givetvis en risk för att sportdykarnas intresse för sådana här äventyr minskar om de inte har några möjligheter att tjäna något på sitt skattsökeri. Men då är det bättre, anser historikerna, att dykgriparna får ligga kvar där de är. De här bilderna är från bärgningen av Riksvasa i Stockholms skärgård, där man på förmiddagen idag fick upp en babordsida, det är den här, och delar av en kölstock. Bärgningen sköts av 2 bröder Nalin som har ett avtal med Sjöhistoriska museet
om att överlämna alla föremål av speciellt historiskt intresse till själva museet. Känner ni er hotade av den här lagen? Det kan jag väl inte säga att vi gör. Vårt samarbete med Sjöhistoriska museet har varit mycket gott under de här åren. Och allt det som har varit av stort historiskt värde, det finns redan på Sjöhistoriska museet. Vi har alltså lämnat det dit. Vi behåller ju virket som inte används på museet, alltså det behåller vi. Innan man nu kan börja bearbeta det här träet måste det prepareras och torkas i minst 3 år. Sen kan det bli brevöppnare, linjaler eller till och med en hel väggpanel i ett nybyggt fartyg. Bröderna Nalin, som är utbildade möbelsnickare, har i det här fallet fått behålla den sjödränkta eken som inte ansetts ha något större musealt värde. Det har alltså blivit brödernas bergarlön och de utnyttjar träet på det här sättet. Det här bordet är en gåva till shahen av Persien. Fartygets historia finns graverat i en guldplatta. Konstnär Bertil Wallin berättar om fartygets historia i en 16 meter lång järnrelief ombord på Svenska Lloyds container Saga, där matsalen inrätts med svart ek från Riksvasa. Det var den 19 april år 1600 som Karl den IX utnämnde Riksvasa till amiralschef. I dokumenten står att Söfring Stensson skall bliva skeppare och Hans Clausson skall vara underamiral. Hans Clausson blev sedermera adlad till bjälkenstjärna och spelade en betydande roll under hela 30-åriga kriget. Men den amiral som förde Riksvasa till de största segrarna var Carl Carlsson Gyllenhjelm, som under sjöstriderna vid Riga var med om att skjuta staden i brand år 1612. Bröderna Nalins senaste nyförvärv är en liten tvåmansubåt som underlättar arbetet med många specialuppdrag i den här branschen. Sjutton till 1800 kilo väger farkosten, som är eldriven via 4 stycken 12-voltsbatterier placerade i botten. En kombination av kraftkälla och blykör. I den här 5 meter långa lilleputtubåten slipper man undan de besvärliga trycken, och eftersom det finns plats för en passagerare kan till exempel Televerkets linjeförman följa med och bokstavligen i skjortärmarna inspektera kinkande undervattenskablar i skärgården. Ner till 30 meter går den specialkonstruerade båten, och eftersom propellen går att vända varvet runt kan man alltså vända på en femöring. Den här båten kommer också att utnyttjas i det samarbete som redan existerar med polis och hamnmyndigheter.